Hej! idag så tänkte jag, skulle bara kolla att jag spelar in den här gången. Ni kommer ihåg att jag inte spelade in en stream en gång och var ledsen över det efteråt. I alla fall, jag tänkte tanka lite stuffs. Så här. Så jag går ju naturligtvis till Sims 4, såklart. Så jag går ju naturligtvis till, varför har jag hörlurarna på mig? Det är inte som att jag ska lyssna på mina downloads. Jag har en fantastisk frisyr för att jag har duschat och jag har inte borstat håret. Men vi börjar på Mod The Sims för att de är bäst. Så att jag klickar väl här så att jag får se allting som jag inte har tankat sen sist. Nej, så där var jag inte. Så där. Så brukar jag gå kanske. Här har vi en map underground. Okej, och här är någon sim. Jag brukar inte tanka simmar för att jag gillar att bara låta folk dyka upp i mina spel. Ancient Egyptians wallpapers. Behöver vi det? Kanske. Mega Windows. Kanske. Jag gör allt så här. Jag bara öppnar nya flikar och så säger jag kanske om allting. Och sen går jag och läser vad det är för någonting. Water reads ducks effect. What? Ja. Vadå? Ankor. Det är bra. Här är ett hus som någon har tankat upp. Ibland tankar jag dem. Så väldigt fint ut. Så jag har liksom ingenstans att sätta hus och sånt. Så jag vet inte om jag orkar. Läppglans. Den såg fin ut. Vad mycket det hade kommit. Ibland så har det inte kommit någonting på Modo Sims. Ibland så oroar jag mig för att den här sidan ska typ helt dö. Det här är så här jättefina amerikanska hus. I like it. Men inte idag. Kanske. Toddler sweatshirt. Recolor. Ja. Free the ducks. Vad har de gjort? Okej. Den här har inte jag provat, Become a Sorcerer. Jag har inte riktigt... Där. Jag väntar på den riktiga expansionen och hoppas att den kommer. Jag har inget kaffe kvar. Anyway, vad är det här? Teleporter? Behöver jag det? Nej, det behöver jag inte. Immortal Trait behöver inte. Always happy. Nej. Trait ska man ju vara lite försiktig med att tanka eftersom jag har hört att om man har för många så kan de krascha ihop med varandra. Inte vet jag. Low CC. Okej. Okay. Nu ser jag min mus pekar va? Ja. Recolor of the Mega Door Series. Behöver jag det? Do I need it? I don't know. Men de här behöver vi såklart. Variable emotion traits. Hot-headed Sims tend to get angry for the smallest. Vadå? Vadå? Animated invisible mousehole. Ooh. Vadå, så jag kan sätta så det blir massor med möss? Det verkar kul. Living life aspiration. What? Life? Alltså, jag har inte den. Jag vill inte leva. Eller va? Alltså, jag måste gå och läsa om alla de här grejerna. Det blir väldigt mycket att läsa, känner jag. Fitness stuff, share add-ons. Vadå? Vadå? Jag vet inte ens vad det är. Alltså jag lovar, alltså, i normala fall så brukar det inte vara så här mycket på Mod The Sims som jag vill kolla. Jag kollar bara från de nyaste nu. Jag vet inte om jag kommer länka. Maybe. Vi får se. Men ni ser ju min adress. Vad heter det? Ni ser adressen här, så ni får ju skriva av den.
Kommer ni inte göra. Vad är det för fel på priset på Panda Muerto? Sims 4, apartment, nej. Color carpets. Det är världens sämsta bild här, men det kanske är bra. Jag tänker så här, jag vill alltid ha fler golv och väggar. What is this? Sånt här tror jag alltid är så här, lite fusk. Så jag tänker att det ska vi nog kanske inte ha. I think. Rainbow. Hade jag öppnat den här redan? Den kanske blir dubbel. Street delight, no. For custom toddler food and snacks. We don't need that. Alltså det är kul med extra, men jag blir ju bara... Jag bryr mig inte så mycket om maten i spelet. Mat är bara någonting som simmarna ska äta för då och då. Och det är irriterande att de måste äta. Jag bryr mig inte riktigt om vad de äter. Så jag brukar inte tanka sånt där. Men ni kanske gör det. Super hard mod. Mod? What? Super hard. What? En uppdaterad entertainer career. Annika är en entertainer. Expanded. Det kanske är någonting vi borde ha. Det får vi kolla. Packed stone foundation. Oh yes. Foundations, alltså grundtjosan. Jag tycker det finns för lite. Men vad mycket jag inte hade kollat på. Det var länge sedan jag var här, verkar det som. Eller så har folk laddat upp som tokar. 11 september, okej, jag har inte varit här på ett tag. What spooky stuff, skeleton, face paint, me. Bake cupcake machine items in oven. Ja, nej. Nej, strunt i det. No restrictions for super, what, super efficient baby care. What? Jag måste läsa vad det är, jag behöver kanske inte ladda ner det. Jaha, någon form av matta kan vara bra att ha. Pregnancy mood buffs. Jaha. What? No more blocky movie hangout. Oh. Ja, jag har inte stört mig på det. Oh, flera mönster på kuddarna. Det ska vi ha. Mer tips? Nej, det ska vi inte ha. Det är fusk. Jag bestämmer vad som är fusk och inte, okej? The glory of watching paint dry now found in the usage of a phone. What? Phone animation replaced. Oh. I might want that. I don't know. Men toddler stack icon override, but why? Seriously. Impregnate with Simray. What? many gardens. Jag måste bara kolla på den där. Åh, oh, shit, vad många flikar jag öppnar. Jag vill bara komma fram till vad jag redan har sett så att så här, Hon var snygg. Men jag orkar inte. Fake houses. Vadå fake houses? Jag kommer inte komma ihåg varför jag öppnar flikarna när jag väl kommer till dem. Fun time, sleep time. What? Ja, det här är ju... De här är nog redan tankar, tror jag. Så nu är jag nog äntligen där jag var. Parenting skills for teens. Den kan man tanka om man inte har... MC Command Center, för där finns den alldeles automatiskt. Så att nu går vi vidare här. Nap on the ground, det låter bra. This adds a newer interaction when you click on yourself called nap. This works exactly like nap interactions, except you can do it anywhere and just nap on the ground. Teen or older can use it. Det ser ju inte klokt ut, men...
Jag försöker fundera ut om det här är fusk eller bara logiskt. Alltså, man skulle ju aldrig lägga sig så där. What? Det ser knäppt ut om man snabbspolar medan man sover. Nej, men sluta nu. Vi struntar i det. Det här är ju bara helt uppenbart att vi ska ha. Var är min mods-katalog där? Nu måste man lägga den i bildmappen så att man inte lägger den fel. För sån är jag. Var tog den vägen? Hallå, var är mina... Jaha, ja. Så jag måste göra så här. Blipp. Så. Men eftersom det var så många så kanske jag bara låter flikarna vara öppna och sen hoppas jag att jag kan komma ihåg att... Men jag stänger den som jag inte tankade ner, för den får ni inte länka till. Jag bestämmer vad ni får länka till, okej? Okay. vad är det här? Recolor... Ja, det är bara recolors av de här fönstren. Jag vet inte om jag behöver det, men... Why the hell not, liksom. Så. Vad är det här? Water reeds, duck effects. Tjosan. If you want to see the effect added YouTube-video. Nej, ja, det får ni klicka på själva. This is the first... You will get the water reeds object with three white swimming ducks around it and making duck sounds. Jaha, så jag kan sätta ut den där och så simmar det runt ankor. Ja. Jag vet inte vad jag behöver det till, men det känns som att varför skulle jag inte ha det för? Ett läppstift. Det är ingenting att fundera på. Det är bara... Nej, inte accessories. Det här är makeup. Alltså, jag vet inte varför jag är så himla noga med att lägga allting. Alltså, egentligen borde jag bara lägga mods. Och inte mods. Eller så här, alltså... Allting är mods, men... Hack. Jag har en mapp som heter Hack, som faktiskt... Som är så här... Ändrar på hur spelet funkar och när man har för många sådana så kan ju saker och ting gå åt skogen. Men när man har så här kläder och smink och så här, jag tror inte, de borde inte kunna gå åt skogen. I alla fall. Lite toddler t-shirts. Men vid något tillfälle så började jag blanda, eller nu hittar jag inte min clothes folder. Finns inte den? Jo, där är den. Så. Det första man blir blind på är ögonen. Free the ducks! You want them free, don't you? Yes! Ja. Varför heter det... Vadå ducks? Det här är ju... Det är mallards. They can be placed on the ground or inside ponds. What are they doing? An odd little goodie, a duck on a stump floor. Why put the floor? Poor thing on a stump, I asked myself when I saw it. Why condemn it to collect dust in some forsaken corner indoors? God morgon, Lena. Hej. grounded ducks have had their plumage adjusted to... Jaha, så det är bara statyer tror jag. Men det vill man ha. Det får ligga i bild. Vart det? Ni ser inte min nedladdningskatalog, men trust me, it's there. Nu ska vi se, vad är det här? Det här är också så här recolors. Oj, nu har jag lagt en zip-fil mitt inne i min modskatalog. Det ska man inte göra. Den ska man packa upp. Ja, jag kan inte ta bort den för att jag hade öppnat den. Så. Vad gjorde jag med den här? Öppnade jag den? Alltså. Det är fortfarande morgon, så ni vet. Alltså, det här behöver vi. Alla behöver det här. Look how awesome!
Yep. De ska vi ha. Okay, variable emotion traits. When an emotional trait like goofball, gloomy gives an occasional moodlet for its associated emotion, like feeling playful or feeling sad, the moodlet will have a random strength instead of always being plus one. Okay, bara man inte dör av ilska. Flarn. Ja, alltså. Vänta, jag har ju redan en. Hej Alice! Cola eller Pepsi? Jag dricker inte Cola eller Pepsi någonsin. Pepsi? Kanske? Först var jag tillsammans med en som bara drack Pepsi och det var det bästa. Och jag var okej, Pepsi är det godaste. Sen var jag tillsammans med en som bara drack Cola och Cola var det bästa. Och jag var okej, Cola. Men om jag måste beställa en dricka till mig själv så beställer jag nog Pepsi. Men det brukar jag bara, alltså jag brukar bara beställa det på restauranger och då får man inte välja. Oftast, de har bara en av det. Så. Så nu vet ni. Men oftast tar jag vatten för. Varför ska jag bli mätt av det jag dricker när jag är där för maten? Så. Jag vet inte om jag ska ta den här. För att jag har redan den här som gör att man är saker längre och jag vill inte att folk dör för att de blir så jäkla arga, för det har hänt mig ibland. Men Liland är ju till exempel sån här att han blir väldigt arg. Så att han kan ju bli så arg så han dör. Jag gillar inte när de dör. Jag tror jag skippar den här. Men jag kan länka den sen. Ifall ni, annars får ni skriva av den här. Det är ju bara att komma ihåg den här siffran 600, 600 264. Så kan ni gå till Modern Sims. Jättebra. Favvodjur. P.S. Love you. Ja, jag älskar er allihopa också. Favvodjur. Häst. För att man kan rida på dem. Man kan rida på kameler också. Men jag brukar rida på hästar istället. Oh, den här behöver man inte ens fundera på. Den ska vi ha. Ja, vad var det? Alltså, man kan kolla hur mycket råttor man kan göra så att det blir på ett ställe. Det kan bli jättesnuskigt. Jag gillar att de har gjort en massa sådana här. Jag kollar inte ens vem som har gjort det. Man borde trycka här på Say Thank You också. Till, vem är det? Bakey. Och ibland när folk har gjort bra saker, då brukar jag öppna deras profil så här, kolla om de har gjort något annat. Kolla, det var samma person som hade gjort ankorna. Och det här har jag tankat tidigare också. Så att, bra grej. Angry gnome. What? No. Inga. What? Animated wallpaper. Se, vilken tur att jag tryckte här. Det här måste vi ha, det är ju fantastiskt. Så. Jag lägger in allting i min mapp medan jag streamar så att jag inte glömmer det. Eller, ja. Vad var det här? Living life aspiration, custom aspiration. So in my journey to find a simple aspiration mod, alas, could not find one, so I made one. This is a simple customer aspiration that players can use towards challenges or whatever it wished upon. It has two milestones, humble start and live life. Börja. Nu är färdigt. And one custom reward trait, life lever. What? Okay. What does it do? Sincere Sims have more success with apologies and compliments. Not too much and not too little is all we look for in life, right? Now you can feel free to take a step in the simplistic direction without the weight of the world on your shoulders. Man måste inte göra aspirations. Ha tre vänner, bli en förälder, ha 50 000 simoleons. Jag antar att det här är för att man ska kunna. Om jag modifierar den här så kanske jag kan göra vad jag vill sen. Eller något sånt. Eller något.
Men alltså det är fint. Och det var det folk skriver. This is very much needed if you're looking for... What? Okej. Okay. Alltså jag förstod det inte riktigt så jag tankar inte det. Lite stolar och grejs. Ja, det vill vi ha. Men varför gör de så här? Varför kan de inte bara ha en som har allting i sig? Det är ju rarfiler. Då behöver man inte lägga dem i olika rarfiler. Ladda upp allting. Alltså jag kan tanka ner hela rarfilen, men jag behöver inte lägga in alla filerna i mitt spel. Det är ju superdrygt. Så. Vad är det för fel? Just det. Retail price fix. Vadå? Restock item 57 simoleons. Even though you can mark food for sale, it will only ever sell for zero simoleons. Ja, det här är ju en bugg. Det måste vi fixa. Enda problemet med att tanka sådana här som fixar buggar, det är att när de faktiskt fixar buggen i spelet så vet jag inte vad som händer. Då kanske man har en extra bugg liksom. Nu börjar jag tänka, alltså det är faktiskt fint med en sån här fråga om favoritdjur, för då tänker jag på alla djur som jag tycker om. Alltså, och det är ju jättetrevligt att tänka på det. Jag tycker om hästar och jag tycker om katter för de är så här mysiga och självständiga och smarta. Och sen tycker jag om hamstrar, jag har haft fler hamstrar. Alltså, jag gillar att det står det här, favoritdjur. Nu. Ja, det lägger fina tankar i mitt huvud. Man kanske borde skriva så här frågor till sig själv som gör att man tänker på bra saker. På lite så här oväntade ställen, så här post-its i böcker eller ställen man tittar på ofta. Så kanske man blir gladare. Det kanske är så bra så här lifehack. Jag gillar ändå ordet lifehack, liksom, vad betyder det? Vad är det här? Rainbow color carpets. Massor med färger såklart. Ja, men ge mig alla färger. Aha, och här var lite ljusare och kallare färger. Okej. Okay. Let's grab them. Sådär. Så. Det är alltid bra med, alltså ibland så känner jag så här att just den här färgen som jag behöver för att få ihop ett rum inte finns. Så många färger är bra. Vad är det här? Have you ever wanted Sims 4 gameplay to be more challenging? Yes. Here's your chance. This mod allows a new create the same trait when used on a sim will make some aspects of gameplay with that sim more challenging. Needs decay faster. Needs increase slower. All skills will gain slower. Så att den här personen kommer bara ha det svårt liksom. All types of relationships increase slower. Many other small... Alltså jag vill faktiskt ha det här. Alltså tänk... tänk om man får det här på en sim i sin legacy challenge. Man kommer ju... Alltså det är nästan som att den har någon form av bokstavskombination liksom. Men jag vet inte vilken. Jag vet inte, det kanske inte är så lätt för alla. Jag tycker det var en rolig idé. Den tar vi. Entertainer career expanded. Work from home series. Ja, för det är den jag använder. Är ju. Especially for my entertainment sims, but I was also getting frustrated with how my singers and DJs don't get their skills utilized to their fullest potential. So I experimented on adding a couple of branches to the existing entertainer career so my singers and DJs can work as singers and DJs. Ooh. Alltså Annika är ju en sångerska har jag tänkt så här, fast hon typ
spelar ju gitarr mycket. Men maybe this will be awesome. Ideal mood inspired, wishes and hours, bla bla bla. Away action warm up with scales, increasing in scale, bla bla bla. Chance for inspired movelet. Men alltså, ska jag tanka den här och ta bort den andra eller ska jag ha den här? Jag förstår inte. The daily task isn't really working properly for these branches. I'll update this mode when I get to fix it. No chance cards for the new branches for now. If anyone encounters any other problem. Yes, okay. All files are required. Jag fattar inte om den här ersätter den jag redan har. This is so cool, we need more. Här, kolla. Level up in pipe organ skill. Jag kommer ha problem i det i ett kommande avsnitt. Ni ska få se. practice singing. I've tried that from both the singer self and my extent. Så det här är ju då fixat i den här, så då är det ju no brainer. Vi måste ha den. Hur kommer jag tillbaka nu då? Där. Den här knappen borde ha synts mer. Tycker jag. Så där kan man göra. Men nu måste jag ju fundera ut. Jag söker på entertainer i min mapp här. Enter. Enter. Nej. Och så kan jag inte ens stava till work. Nej. Har inte. Var har jag lagt de här? Vad sa hon att. Är det en hon förresten? Dude rocks. Hen. Noelle Belfour. Så jag kanske. Den kanske heter någonting. Hatar inte ni också när man har lagt en mod någonstans och så vet man inte var. Ja, jag vet inte. Jag får väl lägga in den här så får jag väl kolla det sen. Om jag kommer ihåg. Nej, det här är ju fel fil. Jag hittar inte filen så jag tankar den igen. Hallå, var tog den vägen? Jaha, de heter NB. Då ska jag nog ta bort den här. Tror jag. I think. Not sure. What to do? Let's move on. Ja, just det. De här, det här är ju ingenting att fundera på. Vi ska ha rätt mapp och sen ska jag lägga in de här. Kolla vad snygga. Oh, I want this. Alltså, jag har faktiskt tyckt så här, det är för få. Vad heter det på svenska? Ska man säga grunder? Grundar? Grundfärg? Ja, ni fattar ju. Det är det som sitter här på huset. Och den här också. Alltså, varför har vi inte redan det här i spelet från början? Varför måste man tanka sånt här? Vad fantastiskt det är att man kan tanka sånt här. Vad är det här? One of my favorite features of the parenting game pack was the super efficient baby care interaction because at times the super efficient baby care. Caring for a baby in the Sims can be a tedious affair, but the time your Sims got used to interaction, the kids were pretty much grown, being that it requires the parent to master the parent skill first. Vadå, så det finns en himla super efficient baby care grej om man inte är tillräckligt bra på att ta hand om barn. Ja, det är fantastiskt att det finns, men jag kommer inte tanka det för jag tycker det är fusk. Så, bort med det.
Nice, I think. Allting som ger mig mer val när jag ska sätta in saker i hus och så här och klä på simmar och sånt är bra. Just det. Det vill jag ha också. Krulligt hår, eller så här lockigt hår. För jag tänker så här att Nicole kommer nog få lockigt hår när hon växer upp, det tror jag. Så jag ville tanke det. What is this? No longer do your Sims have to feel genuinely happy about pregnancy without the only alternative being hating children altogether. With this mod, you have the ability to choose which mood your Sims experience during pregnancy. What? Så man, aha, okej. Okay. Men då, om man tänker det här så kom embarrassed pregnancy. Då kommer alla simmar känna det här. Jag vet inte. Det ja, bra gjort, men jag kommer inte tänka det. För det blir för konstigt. Och så ska jag komma ihåg att ta bort den när någon annan sim ska känna någonting annat. Nej. You need tablet stuff pack to download this set. No, I don't. Men för att använda det. Jag är så rolig. Files. Jag har inte ens kollat vad det är, men jag bara antar att det är recolors av de här kuddarna som toddlers kan sitta på. De här fåren. Nice, nice. Phone animation replaced with listening animation. It replaced the phone animation with the listening animation. The phone interaction names are still the same, so that I can remember. Okay. Ja, fast jag tycker att det är realistiskt att de plockar upp sina telefoner hela tiden för att det gör man ju. Så jag skippar den. Impregnate with Simray! Alltså, my god. Jag kanske ska läsa vad den gör, men det känns rätt så... This mod changes the transform function on the Simray to impregnate. Sims are not required to be in the scientist profession, but are required to have a sim ray that is upgraded with the transform function. Being that there is no longer the transform function, none of the sims' physical appearances will change when the interaction is used. Alltså, ja, jag kommer göra en mental notering att den här finns ifall att jag vill det här någon gång. green home, no CC, many gardens. What? Ja just det, varför? Jo jag ville bara titta, vadå many gardens? Så jag ville bara titta på bilderna. Oh. This looks... Jag tittade på en video en gång när det var en som ritade sin sim som hon hade gjort. Och alltså, det såg verkligen ut ungefär så här i bakgrunden, tycker jag. Så det var ju fint. Undrar om det... I wonder... This lot was inspired by Alruna's beautiful large wood point. What? Vadå? Inspirerad av vad? Jaha, okej. Okay. Av en annan tomt. Ja... Alltså jag vet inte, jag... Den var väldigt fin. Jag kan låta den ligga i länkarna som jag kommer på något sätt dela senare. På något sätt. Så. Real awesome fake houses. Tired of building or putting heavy loads just to fill up the neighborhood. Do neighborhood lots cause lag in your games? No, they don't. Så de har gjort fejkade hus som ser ut som att det är hus och så kan man bara ställa dem så det inte ser tomt ut. Okej, okay, good, men inte för mig. De här, jag är ganska säker på att jag redan har de här. Alltså, fler gardiner och andra saker, alltså... Man behöver alltid
sånt här. Nej. Jag tänkte så här, det här har jag definitivt redan, men den säger inte, ja den, replace the file in the distribution. Varför har jag inte tankat allt? Vad konstigt. Replace the file in the destination. Så vi har kommit så långt som jag har kommit tidigare. Men jag låter de här också vara, för de var så fina. Så det var min Mod The Sims nedtankningsstream. Hoppas att ni tycker att det var värt att kolla på det. Annars så hoppas jag att ni inte kollade på det om ni inte tyckte att det var värt. Nu tänker jag gå och göra mer kaffe till mig själv. Så får ni ha det alldeles underbart denna fantastiska lördag. Själv ska jag nog försöka åka till stallet och titta på hästar som... Jag vet inte, det var någon tävling. Jag vet att det är tävling. Jag vet inte om det är dressyr eller hoppning. Det kanske är något helt annat. Tänk om de tävlar i vem kan springa runt en häst flest gånger utan att den sparkar Hej då, ha en fin dag själva. Nej, vilken knapp ska jag trycka på?